Välkomna till Expressen. Nu är det dags för semifinal 3. Falun mot Pixby. Bell i alla fall. Väldigt rörigt framför Ren. Osjälvist av Fritzell. Kunde ha avslutat själv. Men nu sitter 1-0 igenom Fritzell just. Serverad av Nestorsson. Ja, Nestorsson. Profilen vi plockade fram var bäst på plan i Pixbo i förra matchen. Är också väldigt fint. Får en yta från Galante Karlström. Samuelsson till Lundmark. Återigen Hedlund. Galante Karlström kvitterar. Ja, det går väldigt snabbt där. Bollen kommer tillbaka från Emil Lundmark. Drar in tillbaks den till Galante Karlström som... Det är lite det som Linus Nestorsson var inne på inför matchen. Först och främst ska vi se på 2-1 där. För det sitter rakt upp i krysset genom Nilsen. Ja, det är Omar Aldib som driver bollen in centralt. Sen så tar den på fix på försvaret. Och sån där med den passningen till Fritzell. Brandemark och den sitter i mål där, kvitterat. Det är kvitterat och det är just den här kombinationsspelet uppe i höga slottet som också gav Pixbos första mål. Lyckas skönt att man kommer tillbaka och får 2-2 här nu. Ner från Pixbo kanske. Landwehr sätter den i nät. Landwehr är ju som sagt en av de hetaste Pixbo-spelen. Kanske en utav... Cell kanske kan ställa om Galante Karlström med ett gediget arbete hemåt. Och där smäller det när Emil Rud sätter dit kvitteringen i powerplay. Malte Lundmark serverar Rud, radarpartnern får bort Nestorsson. Med en jättefin passning och vilket mål man gör. Och då är det ett Pixbo i förarsätet igen. Ja, återigen Nestorsson. Vilket nummer utav honom sätter upp. Med benen. Då vänder istället i form av Fritzell. Vad hittar Fritzell på? Fin, fin passning och Hirén räddar i första läget. Men i andra läget kan han inte hålla tätt. För det är Brandemark som gör mål. Ja, det är Gustav Fritzell som gör det riktigt bra. Flippar in en central till Brandemark som skjuter först en gång. Fin. Inte göra något odisciplinerat. Kommer läget för Falun och då är det Malte Lundmark som sätter dit reduceringen. Kasper Backe som trär över en till Malte Lundmark som har fortfarande väldigt mycket kvar att göra. Men Hedlund håller tätt och det var ju jättenära att den där studsade in ändå, för den får en väldigt konstig bollbana. Ja, den kunde ha lite snopet studsat in, men annars är ju Hedlund, han är ju helt med på noterna hela vägen där. Kanske lite snabbare ansats lite tidigare. Ja, men Hedlund är ju en väldigt skicklig... Aj, aj, och där kommer kvitteringen till slut, för där finns Johan Samuelsson framför mål. Ja, där jag tror Pixbo protesterar, tycker att det är fasthållningar. Som en ål där. Hittas den fram till Landwehr som stänker dit ett ledningsmål för Pixbo. Ja, det uppstår en lucka där bakom Emil Johansson och Johan Samuelsson på just den där stolpen. Petat in Backby, kan vara så att Johan Samuelsson i sin grundposition. Oj, Emil Johansson tappar boll. Och den sitter i mål. Den är ypperlig från Daniel Karlentun. Ja, Emil Johansson står för en blunder och tappar bollen på mittplan. Öppen gata till Daniel Karlentun som borrar in den i krysset. Lundmark trocklar sig förbi Aldib i mål. Omar Aldib reducerar för Falun. Ja, Aldib får en yta, får en, det blir en separation i delen. Chansspela och chansspela, men behöver ta större risker. Lind, den går i mål. Snöpligt för Falun, men William Lind ser till att Pixbo leder med 2 mål. Ja, och där pratar vi om den effektivitet. Det här har man ju lite turen på sin sida nu i Pixbo. Lind får ingen bra. Men här kommer kanske spiken i kistan. Weissbach i mål. 9-6 Pixbo. Ja, det känns som spiken i kistan. Trots att det ju innebär något mått med ett sätt oceaner och tid kvar med 1.45. Men... Sats under den här långfredagen i Dalarna. Matchen slutar 9-6 till gästerna. Djupt imponerad hur Pixbo tar sig an den här matchen och hur de bemästrar också.